Det är det här manifestet som säger att det att, att män är djur och maskiner och vandrar dildos. Ja. Står du för det? Ja, det står jag för. Män är djur. Män är djur. Tycker inte du? Tycker inte du det? What's up allesammans och välkomna till en helt ny video på FlexiTube Sverige. Idag så ska vi prata om feminister. Och inte bara vanliga feminister. Utan sådana feminister som säger att ja, män är djur. Ja, vi ska prata om det helt enkelt. Och lite andra saker som försiggår på sociala medier. Så att börja videon helt enkelt. Män är djur. Tycker inte du? Tycker inte du det? Sådär. Den här kvinnan som ni såg nyss, hon påstår att män är djur. Men då har jag en liten fråga till dig, va? Om män nu är djur, då är ju tjejer också djur. Eller kvinnor menar jag. Kvinnor också djur. Alltså vi är ju djur. Jag står för det. Alla människor är djur. Vi är däggdjur. Vi föder levande barn. Då är man ett däggdjur. Vi är djur helt enkelt. Nej, jag skojar. Men alltså, kolla. Om du påstår att vi är djur, så får du gärna förklara skillnaden mellan en man och en kvinna förutom könsorganet. Vad är skillnaden? Förklara. Det finns ingen skillnad. Jag tycker att män och kvinnor, de ska ha samma rättigheter. Där säger jag ingenting om. De ska ha samma rättigheter. Och de ska få samma lön. De ska ha samma utbildning. De ska få... Det ska vara rättvist liksom. Men när det går till den gränsen att kvinnor, feminister, säger att män är djur och inte människor. Då tycker jag att det är gränsen helt enkelt. För alla ska ha lika mycket värde. Och de ska... Det ska vara likt i samhället. Vi ska ha ett samhälle som är rättvist. Det ska inte vara så att män blir nedtryckta. Och sen den här andra grejen som vissa tjejer har börjat med på sociala medier. Att lägga ut bilder på deras mens. Alltså, helt ärligt så tycker jag att det är skitäckligt. Jag förstår inte vad som är vitsen med att lägga ut bild på er mens. Alltså, jag tror ingen tycker det är särskilt fräscht egentligen. Förutom era... feministkompisar. Det är ju som att vi killar skulle ligga ut när vi liksom jag vet inte fan, när vi är liksom vår sperma, som att vi skulle lägga ut bild på vår sperma. Fattar ni hur äckligt det är? Alltså ni tjejer som är feminister, ni skulle ju spy om vi gjorde det. När jag ser den så här, jag så bläddrade igenom min Instagramflöde igår, så kom det upp en sån där mensbild. Och så jag blir ledsen inombords. För jag, alltså jag blir helt förstörd. Hur, alltså jag förstår inte er som lägger upp det här. Ni som lägger upp det här, ni får gärna förklara hur tänker ni och varför. Alltså jag förstår för att det är att visa upp er själva att tjejer ska vara starka och så vidare och så vidare. Men snälla lägg inte upp bild på eran mens. Alltså det är gränsen enligt mig. Alltså visst ni får lägga upp lättklädda bilder, alltså vad som helst. I don't give a fuck helt ärligt. Men alltså när ni lägger upp bilder på eran mens på Instagram och sociala medier, jag blir äcklad. Alltså fy fan. Vi har en tjej här till exempel. Hon heter Freja Lindberg på Instagram. Här har ni hennes bild. Ja, ni ser ju jättefräscht. Nej men alltså, jag har inget problem med folk som är feminister. För jag är också feminist. Jag tycker att det ska vara liksom rättvist i samhället. Men som sagt, när det går över gränsen till den där nivån, det är inte okej tycker jag. Och jag förstår ingenstans varför ni gör så där och varför ni tycker att män är djur. Om män nu ska vara djur, så är ni kvinnor också djur i såna fall. Och visst, majoriteten av de som begår våldtäkter och grejer, visst är män. Men vi är inte djur för det. Det är vi absolut inte. Det finns liksom även kvinnor som våldtar folk. Och gör sådana sjuka grejer. Ska vi stå och kalla er kvinnor för djur då? Eller? Jag tycker inte något kön är ett djur. Ett djur är liksom ett djur. Och människor är människor. Det är helt olika saker. Och ja, ni får såklart tycka vad ni vill om det här. Men jag tycker att man får ha en åsikt om man absolut... Men åsikten går så stark att man verkligen trycker ner mannen för att den är ett djur. Då har gränsen gått för länge sedan.
Vi män trycker inte ner kvinnor. Vissa gör såklart det. Men mycket, mycket. Men jag kan säga att 80% av alla män tycker att det ska vara rättvist. Och att alla ska ha lika mycket och vara lika mycket värda. Det tycker vi män. Och ja, ni feminister, tänker för. Och ja, det var det jag hade för att säga för den här videon. Ifall ni gillade videon så får ni gärna lämna en kommentar och prenumerera på kanalen. Och en like skulle inte vara fel heller. Och så får ni gärna sprida kanalen till era nära och kära och vänner helt enkelt. Så hörs vi i nästa video. Peace out, motherfucker!